pratar vi till förra heatet, men han är nere på en fjärdeplats bara. Det är Stefan Eriksson först upp, före Andreas Rönström. Där var vi Jesper och Nej, nu vet du fan. Oj. Håller ledningen med sitt svartvita Volvo-skåpne framme för Jesper Hågen. Reide Volvo går in på alternativspåret, det gör Andreas också. Då ska vi se, det är... Ja, än så länge rullar Henriks bil i alla fall, men någonting är det, den går inte riktigt som den ska. Andreas Rönström ligger bakom oss och försöker hitta en lucka och ta sig om, det gör han där. Han är uppe på fjärde plats. Jag tror att han är på vår egen omkring. Han rinner då på tredje plats och får ta till andra tider. Då är det Stefan Eriksson och går in på alternativet. Fredrik Gresen och snyggt där. Tappar inte många meter ner till Jesper. Stefan Eriksson kör ju normalt sett fram ur styret, men han hoppar in och kör Volvo några gånger då och då. Och behärskar ju det alldeles utmärkt. Jesper Ahlgren dock upp i bakhaserna på han. Stefan ska nog vara glad att han valde alternativet. Där så håller han sig ända plats, men så kommer Reine och försöker trycka sig förbi på innen. Ja, det är fight, rejäl fight de här. Andra och tredje platsen där, Jesper Reine. Men så länge är det Jesper som håller andra platsen. Och det tjänar ju Stefan Eriksson, för han har två fightas där bak. Då får han dra ifrån ytterligare några meter. Och kommer upp på en ganska säker 7 poäng här. Jesper Ahlgren, och han tar hand om andra platsen. 5 poäng till honom och Reine. Som hade en 7 i första, det är alltså med 4 poäng i den här andra omgången.